vi vill också tacka personalen som har haft så jättemycket tålamod. Stefan Jakobsson, VD för Danderyds sjukhus. Den här utbyggnaden som ni nu gör, vad betyder det för sjukhuset? Det är en väldigt viktig del både för sjukhuset men också för hela sjukvårdssystemet i hela Stockholm. Vi är en väldigt viktig del, en viktig pusselbit i framtidens hälso- och sjukvård. Och vår nya akutvårdsbyggnad kommer ju innebära att vi har kapacitet, möjligheter, kompetens, utrustning att ta hand om de svårt akut sjuka patienterna i den norra regionen. Och vi är också ett komplement till närakuterna och till primärvården och också ett komplement faktiskt till Nya Karolinska i Solna. Där de tar de allra mest högspecialiserade fallen och vi tar de som inte är de allra mest högspecialiserade men ändå akut sjuka patienter i hela norra Stockholm. Att bygga sjukhus är bland det mest komplexa du kan bygga. Och det tillsammans med tuffa budgetar och tuffa tidplaner gör ju att det är en jättestor utmaning. Hur går det så här långt då? Det går bra, det går bra. Vi har haft våra smällar här och där naturligtvis. Men vi är på banan och det, just nu ser det väldigt bra ut. Men vi kämpar hela tiden med att hålla nere kostnaderna och hålla tidplanerna. Det är fokuset. Och naturligtvis leverera rätt kvalitet till vården. För det är därför vi gör det här. Ja, Danderyds sjukhusutbyggnaden är ju en del i ett stort pussel vi lägger nu när vi bygger ett framtidens hälso- och sjukvård. Dels så moderniserar vi vården så att vi kan ge en bättre vård till de som blir sjuka. Men det är också till exempel en avlastning från Karolinska som vi går över till att bli ett högspecialiserat sjukhus för de allra svårast sjuka. Och då måste Danderyd och de övriga akutsjukhusen ta över en del av Karolinskas gamla uppdrag. Ett stort sjukhus blir ännu större. Ett stort sjukhus blir ännu större. Det byggdes ju i sin nuvarande form 1964 och sedan dess har vi egentligen inte gjort särskilt mycket med sjukhus utan det här är den första riktigt stora satsningen sedan sjukhuset byggdes då. Faktiskt samma år som jag föddes.